till Dully Gaming och vår Let's Play med Broiler Pinata. Hej, hej! Som han äntligen heter. Mm. Nej, men nu ska du skjuta på mig här. Ja, den är bra. Hatar. Hatar bebiskycklingar. Precis, vi fick ju så mycket klagomål här nu. Mm. Att den, vi glömde bort. Ja, tyvärr. Men nu heter den Broiler Pinata. Jag har fått så många nametags i den här fiskefarmen så det fanns 11 till övers. Vi kan döpa Bullens son till Hans Wallén istället. Mm, för Bullen försvann förut idag. Jaha, okej. Okay. På grund av en serverkrasch. Ah. Jag hittade den inte. Men jag hade tagit bebisar och sådär så det fanns det, så jag kunde göra fler bullar. Ja, vad bra! Då har vi bullbak på grej alltså. Mm, precis. Jag ska bara... Jag tänkte visa en grej här bara. Mm. Det brukar vara så när man börjar en Let's Play med softies att du ska bara visa någonting. Ja. Det brukar vara lite så. Och då är det så att du har hittat på någonting som är väldigt coolt. Ja. Nja. Nja. Oh. Jag höll på att pilla lite här. Ja, här ser vi att du har gjort någonting. Här är jag pillar lite. Mm. Det här är en av fyra väggar, men det tog nästan slut på kol. Men det här ser man ju direkt att det här är ju... En guldfarm. Ja, det är en guldfarm, ja. Ja, men det ser man ju liksom. Ja, ingen kolfarm, utan... Nej, tvärtom. Ja, okej. Okay. Det här gör ju av med kol. Okej. Det blir ju... Om vi tar oss upp här på övre våningen. Här har du en säng som har fått Hans Wallén på sidan. Ja, det har alla sängar. Mm. Det är jättelivat här uppe av alla portalblock som låter. Då ska vi trycka av blocks. Jag tror den vägen där. Så. Jo, det är ju en vägg här så att de ska ramla på hopprarna. Nu hör jag grisar här. Han kommer där! Och eftersom det ska vara portaler såna här runt om hela. Mm. Det ska ju vara här med och där med. Mm. Så då måste det vara väggar åt alla håll. Ja, det är klart det ska vara. Och de kommer ju att synas. Jag tyckte det ser lite tråkigt ut med bara en helt platt vägg. Det blir som en fabrik istället. Ska jag se om jag kan. Nej! Jag såg ingenting. Hela bilden var gunga bara för jag var i portaler. Ja. Men jag har ju Fedefalling 4, Protection 4, Unbreaking 3. Så mycket skada då. 2,5. Sen var jag slagen av dem när de var på vägen ner. Mm. Det sköt du, ja. Så, bra gjort. Du fick, lite pilar. Springa förbi kyrkan lite snabbis. Det kan vi göra. Så jag får tillbaka mina hejärtan. Mm. Idag tänkte jag att vi skulle ta och flytta på lite får. Ja, du snackade någonting om får förut. Mm. Jag bara, får? Ja, jag får inga, sa du då. Nej, exakt. Vi har jättedåligt med kor, vi har 4 kor. Ja, då får vi föda upp dem då. Ja, vi skulle behöva få upp populariteten. Populationen. Populär i hoppsan vilken dag. Den ska vi få upp, ja. Ja. Men du går alltid ända bort dit. Ja, men jag gillar att bonka huvudet i den här. Då tar vi leads. Blir väl lättast, va? Leads är bra. Vill du ha leads eller vill du ha wheat? Just det, måste jag dra upp det bort ljudet. Wheat är ju så... Det är så gammalmodigt. Ja, de försvinner ju. De går ju iväg. Efter ett tag. Ja, precis. Där har vi. Jag tog hälften. Jag tog 12 här. Jag tog 25. Då tar jag resten då. Oj, ursäkta. Så, oj, där kom det upp en hel gubbe. En liten... Grodanboll. Vad heter det? En liten Angry Birds var det. Då ska vi se. Det är inte klart här nere. Jag kan tänka mig att det här är det hål. Kan jag tänka mig. Jaha. Där, ja. Mm. Okej. Ja, det är ditt hål. Ja. I see. Nu hängde jag med vad det var för någonting. Just det, så ska jag föra ner fåren i vattnet där, ja. Just det. Vi kanske skulle sätta ditt staket där nere så de inte bara klättra på stegar och håller på.
Okej. Okay. Innan man drar ner fåren då. Kan fåren klättra på stegen? Neråt i alla fall. Nej. Det är som Åsberg, jag klättrar också neråt. Om du tar staket så gör jag lite fence gates. Mm. Vad går åt? En, två, tre. Jag tror det går åt 4. 4 staket per våning. Nej, jag gör alltid fel på det här. Jaha, vi ska inte ha... Okej. Okay. Nej, men... Jag gör asmycket staket. Hur gör man fence gate? Jag glömde. Är det 2 våningar? Ja, det var det! Herregud. 36 fence. Ja, det räcker du. Ja. Ta. Jäklar, inte lite noobie inte. Kan hända den bästa, eller den sämsta, beroende på hur man ser det. Ja. Det beror ju på hur man ser... Oj. Det beror ju på hur man ser det. Ja, är man blind så ser man ingenting alls. Nej! Helt rätt. Eller om man blundar. Mm, precis. Det ser man inte heller. Om man ser insidan på ögonlockerna. Mm, ja, det gör man. Mm. Ska vi börja med våningen längst ner? Jaha. Då gör vi det. Det var en fråga. Ja, det kan vi göra. Men jag följer efter dig. Ja. Ska vi börja med den? Då tänker jag att men då har du säkert någonting i fördel med att vi börjar där nere. Ja. Nej, egentligen inte. Ska man bara ta här då? Det är ju ett par våningar. Ska vi ta i ett... Nej, inte i ett hörn, för det är glowstone. Det vill jag inte ta bort. Ta i mitten då. Skjuta! Och... Whoops! Kom igen nu! Kan du spära av vattnet uppe så att det bara rinner rakt ner här det jag har sönder? Nu ska vi se här. Jag ska spära av vattnet så att det bara rinner ner i det här sådär grejen nu. Ja, så är det inte tidigare för mig. Ja, precis. Och inga big block för att hämta dig inte någonting. Ja, det finns ju. Ja, men det är dåligt, ja. Det känner du då. Ja, där fick jag tag i. Jag tycker det är kist utan. Ja, jag var på väg upp dit. Aha. Det är inte så många våningar som det ska vara än. För det är jättetråkigt att bygga de här våningarna. Kan jag tala om. Kan jag tala om för du? Mm, jag tror det får räcka där så länge. Så där. Där tror jag får vara bra. Så, nu ska jag upp här. Spärrar du av där så ska jag gå upp, ta bort vatten och sätta dit igen. Jag håller på att spärra av här. Mm. Alla tiders. Det är jättebra slimefarm det här. Alla din tider. Bara ifall du ville veta. Jättebra slimefarm, ja. Mm. Jo, men jag har hört ett rykte om att slime går väldigt mycket här. Ja. Vilket, vad fin avspärrning du gjorde. Ja, jag försöker gå här, men det går inte. Komma in. Det är svårt att komma in när man inte kan hoppa liksom över vattnet. Ja, just det. Bara för det är två högt. Det är någon som ringer till mig väldigt, väldigt mycket nu. Är det? Ja, han förstår inte att jag inte svarar för att jag inte kan. Utan han ringer flera gånger nu. Mhm. Så här, panik. Ja, måste få ta det på honom. Jag ska gå upp i tog. Ja, det ska bli tog så länge. Ja, måste få ta det på honom. Men försvinn då, vatten. Nej, men jag måste spela. Nej, kör av. Jag vill spela av de andra våningarna. Det sa du ju. Nej, bara första. Nej, det sa du inte. Nej, jag sa inte. Jag sa bara spela vatten. Ja, det gjorde jag det. Men det behöver du inte, för det kommer lösas inte då. Skit i det nu. Då är det. Så, är det klart då? Ja, och bara vänta på vattnet ska försvinna så jag kan hälla tillbaka igen. Är det bara jag som tycker att det ser ut som att vattnet är kvar för att det är så långt bort? Det är det! Det är bara du, för att det försvinner. Hej, hej! Åh, nu kommer det vatten! Man får se till så man inte är snabbare än vattnet, för när man är i vattnet här så ser man ju inte vart vattnet tar slut. Nej, nej. Det är ju nytt här efter då. Så, här ska vi knuffa ner får, tänkte jag. Ja, då gör vi det. De klarar sig ifall de ramlar ner här också. Men varför... Hmm... Vattnet hann inte försvinna helt. Ankskärt. Det var mindre bra. Ja, då är det bara att gå upp igen då. Ja, får... Jag kan fixa det annars. Men... Spär av här och ta bort det igen. Så... Ja, du, har du en hink så kan du gärna få ta bort det. Det har jag, Softis, det har jag. Du har det, du har det. Det är så speciella tekniker du använder här. Mhm. Det är alltid intressant att se ett proffs arbeta i Minecraft. Vad är det för teknik jag använder då? Tänker du på den här stenhuggare? Ja. Varianten. Precis, när du har sån där korta på dig. Ja. Nej, det är ju... Nej, det är ju... Huggarna.
Skogshuggare, ja. Skogshuggare, trädhuggare. Men om du har sett på min Twitter så har jag huggit lite i och sådär. Jaha, ja, jag har ju sett dig med gasmask i alla fall. Ja, det här var ju förra veckan då. Se till när vattnet borta. Mm, det ska jag göra. Verkligen ska jag göra det. Mm, vad gör det då? Ja, men tänk om jag inte gör det. Tänk om jag bara skiter i det. Bara... Skulle du säga något ifall du skiter i det? Skulle du bara... Borta? Aj! Aj! Nästan, väldigt, väldigt nära är det nu. Borta? Stanna bil, jag måste kissa! Ja, det är borta! Sätt dig i samma hörn som du var innan. Blup! Annars blir det fel. Nu blir det rätt. Blir det rätt? Hoppas det i alla fall. Gamla! Nu kommer vattnet! Sa flickan. Eller jag menar... Och det vart så bra! Nice! Då hoppar jag så ner. Sådär. Det behöver du inte. Nu ska vi hämta får. Ja, då hoppar jag upp igen. Mm. Mm. Kom nu saftigt, ska vänta på er. Mm. Hej hej! Ah! Ja! Hohoj! Ah! Det är kul med PvP. Ja, lite grann. Ibland om man... Om båda är med på det. Om man inte bara dödar varandra. Bara hela tiden. Jag ska sätta dirtblock över locket. Oh, jäklar. Fan gör det, jag vill inte ha något! Hörru! I bugged faced. Ja. I bugged faced. Min lilla inventoriet. Alltså kommer höna varje gång kastar ägg nu. Nej, inte varje gång. Jo, tredje gången nu, tredje ägget. Och sen kommer höna. Du hade nog bara luck. Ja, det hade jag ju, men det är det jag menar. Fast nu satt du väl aldrig dit någon staket. Nej. Men åh. Oj. Din gamla kucken. Lite herpty-derp var allt. Hoppar vi ner här då? Skjup! Då börjar vi längst ner då. Okej. Okay. Det är väl dit de kommer att komma först. Då fram lilla staketet här. Och då sätter vi det runt stegen eller? Ja, utom i mitten. För okay. Då blir det en... Da! En gate. Ja. El gato! El gato! Gate raid. Så. Mm. Oj. Det var väldigt smidigt. Jag gjorde en Hans Wallén där. Och gjorde fel. Så. Ja, exakt. Så gjorde du, ja. Ja. Mm, så gjorde jag. Ja. Smidigt. Mm. Hur går det för farbrorn? Ja, men jag håller på. Tryck ur din staketen. Ska jag ta några? Nej, men jag kan själv. Kan själv. Tjockis. Jo, men du kan ta... Tjock. Vad är vägen? Om jag tar jag höger här då. Det är slut. Jaha. Ha. Det räckte inte va? Jo. Ja. Eller? Vänta. No. Det fattar jag svida, men det gör inget. Mm-hmm. Nu hämtar vi vår. Jag ska bara... Så. Nice. Nu har du bara bling. Här är bara där. Försökte du locka på en älg där? Ja, jag hade älgorna framme. Ja, du så. Ja, just det. Jag satt med munnen i en kopp och skulle dricka saft. Mm. Vad gäspar bläcket? Bläcket gäspar följande. Ska titta. Mm. Den står på 7 sekunder, 6 sekunder. Alltså hunden kommer ringa när som helst nu. Nu ringer han. Som på beställning. Då tar vi ett litet reklamavbrott. Hej då. Strax tillbaka. Så där, nu är vi tillbaka med en hel en ny dog där med. Jag står här med en skoppfår. Ja. Du får gärna gå lite hunden, i förväg. Hunden ska ringa igen om en kvart. Så! Mm, så slipper jag gå i dina spår. Mm. Sen får vi se hur det blir när vi har kastat ner alla. Hur det blir att byta våning och sådär med dem sen. Ja. Det, men det... Vilken våning ska de till? Jag hade ju tänkt längst ner. Men ja. Nu gjorde vi ju inte hålet rakt under där vi hällde ner vattnet.
Nej, just det, det gjorde vi inte, nej. Nej, jag kom på den nu när jag håller i alla fårorna här. Men det går nog bra om man hoppar ner i vattnet, jag ska prova här. Det gör ing om en del dör, bara vi får två på varje våning så är jag nöjd. Shit, då hoppar de ner. Det var två kvar här uppe, tre. Oj, man alltså dog här. Kom här nu, fåren! Det här var rätt sjukt. Typ alla ja. Dör. Jag fick lite ull. Ja, samma här. Åh, oh, en slime, trevligt. Ska vi se, kan ni hoppa ner här? Det här var jättesvårt. Låter det här ramla ner. Mm, precis. Kom igen nu, fåre! Men... Det här var det... Det ligger ull på varje våning. Dummaste jag gjort. Nej men, ni kan ju inte... Bara... Oh my god! Kom nu, fåret. Åh oh, nej, nu ramlar jag ner! Ja, det gjorde du. Jag tror jag råkar släppa mitt får där. Det är inget får längst ner här. Men nej, jag vet. Det är bara vi. De outsmarta oss. Borde du typ en trappa någonting? Mm. Man kan ju tycka det. Det var ju en bra idé, men... Men det sket sig redan från start. Men vi har ju några får här. Som man kan breeda upp och göra en trappa här ifrån. För de här det räcker ju gott och väl att börja med. Det gör det faktiskt. Om jag stänger av vattnet där uppe. Ja, då hoppar jag av våningen. Ja, kan du sätta igen alla de där ah! Alla de där hålen då? Nej, för jag har ingenting på mig. Kan du hämta? Ja! Ja! Den är tom, ja, det var den. Den snodde jag nyss. Mm. Det börjar bli jäkligt dåligt med dört. Dört efter allt det där. Här ligger en massa lidar också. Ja, just det. Får överallt i byn. Är det? Jag hör dem men jag ser dem inte. Åh! Oh! Hejdå! Hejdå! Jaha. Nu har jag en jojo här. Ja, nice! Men, jag vet inte hur jag ska få bort den. Jag glömde bort vad jag skulle hämta. Dirt. Ufo. Jag kommer. Kan du ta med dig en staket? Please! Ja. Please bring a fence. En fence. En fence, tack. Vart är Jojo nu då? Där har du. Här har du en staket. Så. Får du hänga där? Han var för långt bort, jag kan ju inte klicka på honom så linen lossnar. Nej. Du. Ja, vi har verkligen ingen dirt. Vi har typ 13-14 stackar, men det är inte mer. Vart då? Inte i lådan där? Jo. Är det lådan här inne? Du får farbror visa i dirtlådan vart de ligger. Varför har du lagt dem där uppe när det finns dirt där nere? Det finns ju inte dirt där nere. Jag nej, lägger dem där nere när det är fullt uppe. Åh, men... Det sa jag till dig för typ 3 dagar sedan. Jag kommer inte ihåg. Åh, jävlar! Vad hår där. Vad du säger, det ansvarar jag inte för. Nej. Nå! kan du sätta igen där hår och slipper jag ramla ner där? Jag ansvarar inte för vad jag säger åt mig själv. Så. Aha! Nej, vänta, det måste vara lite tjockare. Okej. Okay. Så det blir 3 tjockt igen. För annars, om en creeper sprängs här så ramlar vi ner. Vad ska jag... Jaha, du tänkte så. Ja. Javisst. Oj. Så. Så! Ja, vart en kvar där under bara, men den kan jag ta. Så. Ordning och reda, pengar på fredag! Ja, det fick vi faktiskt. Pengar i fredags. Ja, just det. Det har du rätt. Mm. Oj. Jag ska laga här mässen här också. Det vart ju lite trasigt här. Inte. Nej, du får inte plats. Inte.
Jag ska täppa igen alla hål här alltså. Ja, de här som vattnet rann i. Ja, precis. Så kan vi ge dem lite kärlek. Lite kärlek, ja, så ska man kunna säga. Där hade vi två stycken på samma våning. Nice. Här hade vi ingen. Så får vi göra som en trappa bara sen. Det är kanske lättare att breeda dem där uppe och sen dra ner dem istället. Jag vet inte, jag hade någon plan, men nu har jag, men det var flera dagar sedan, så nu har jag glömt. Kan vi inte göra vatten längst under? Om vi gör såna här hål igen och sen puttar vi ner alla i vattnet bara. Mm. Fast det räcker som sagt med två på varje våning. För jag vill ha en färg på fåren på varje våning. Jag har det där du ska göra. Okay. Det är därför det är så många våningar. Aha. Annars hade jag bara kunnat ha alla på samma. Whoops, den ska inte vara där. Så. Mhm. Nu är du lagat hela vägen. Yes, det ska det vara. Ja, jättebra. Fåren. Då ska vi ha lite wheat då. Ja, precis. Det har vi ju i lodder. Mm. Så snyggt, det fåren hänger i taket här. Ja, där ja. Ser man liden? Ja, det är... Oh, shit! Det gjorde man. Du gjorde också snurra runt. Ja, kolla på fårorna. Ja, precis. Det var det snyggt när de studsade. Jag undrar om man kan breeda de där två. Det tror jag man kan. Då ramlar ju bebisen ner. Ja. Och så dör den. Vad härligt. Jag är bort direkt. Ja. Insta, så att säga. Tisdag. Insta. Jaha, jag tyckte det är onsdag så att säga. Jaha, nej, det är ju faktiskt tisdag. Ja, det är det. Slimelåda. Mobdrop. Mobdroplåda. Plupp. Slime. Det börjar bli rätt mycket så snart kan vi nog ha en slimelåda. Mm. Jag tänkte bygga slimefarm här nere först. Men styr sen... du upp weed? Weed, men jag... Weed. Jag har weed här så jag klarar mig. Då sätter vi igång då. Jag fixar bången. Ja, nu ska vi se. Kom igen. Togade han. Ja, en liten rosa. Nej. Det vart en flicka. Kongratulerar. Ja. Aj. Nu är det hjärtan på G här. Ja, nu så. I like. Mm. Oh, nej. Snubbe. Så låter han. Ja, du ska gå ner där, ja. Jag tror inte han får plats. Eller hon. Nej. Se om det går att knuffa upp den på stegen. Du står lite i vägen där, ska vi se. Ja, vad står det? Nej. Tjockis. Ja, den här vill inte alls. Vad tittar på dig. Den bara skjuts. Nej. Snuggan i röv. Ja. Så, om vi får ner några här nu då. Mm. Så ta en våning i taget för att det inte är så högt här. Så gör ett stort hål bara och sen puttar vi ner skiten. Om vi drar ner alla utom två. Ja, det gör vi det. Nej! Säger de. Nej! Och den lilla följde med mamma ner. Ja, de gör ju det. Ja, det är asbra. Oj, nu kommer alla ner här. En. Nu är det två kvar där uppe. Ja, det är tre. Ja, men... Bebis. Kom igen. Ja, för just det, den behöver ju inte använda vatten. Det var ju faktiskt rätt bra. Mm, nu täpper jag igen. Ja. Det ser ut att vara mörkt här i mitten, men det enda blocket som är för mörkt så att de ska kunna spåna, det är här. Och där kan de inte spåna. Nej. Nej. Och sen där har jag mest för voidfoggen. Och två här också då. Två kvar, ja. Mm. Bara inte slimesen dödar dem, men det tror jag inte de gör. Men det vet man ju inte. Nej, det ska de inte göra. De attackerar ju inte andra människor. Ja, fast det här är ju inte människor. Nej, de attackerar bara människor. Det var det jag skulle mena. Det var det du skulle mena. Ja. Ja, men jag tror att jag vet inte om det... Så att det räcker med att de bara går emot.
som en igelkott. Det är inte meningen att de ska vara dumma, men det blir så ändå. Ja, ah, du tänkte så. Ja, jag tror, jag vet inte om slimesen gör någonting eller om den bara liksom, det bara så, blir så. Headshot. Ha, spunfa dem. Ja, det gjorde du. Det här går faktiskt ganska bra, måste jag säga. Det går svinbra det här. Putta ner den jäveln. Och sen tar vi den här då. För ja, nu går den här ner självmant. Åh, nej, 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 frys. Frysslagg. Nu måste vi dra upp den. Ja, precis, så får jag en trappa upp här då. Har du lead? Japp. Du har det? Det har inte jag. Det är en trappa. Jaha, där gjorde du trappa. Ja. Kom nu, fåret. Fåret Sean. Fåret Sean Banan. Kom med mig, din gamla kuf. Nähä? Jo, nu kommer den till här. Bort med den. Så. Släpp! Det här går ju... Kan de... Kan du? Kan du sexy damn? Den ena kunde, men inte den andra. Jaså? Kanske det var lite... Han kanske bara hade lite huvudvärk. Hade inte lust liksom. Nej. Får ta en magnesium. Ja, för jag tror det var huvudvärk. Faktiskt. Så, ja, tror jag. Magen kanske. Det var någon annan värk kanske. Mm, ja, det kan det ha varit. Ja, bra. Då sparar vi den här då. Ja. Så. Tänk vad mycket fårhår vi ska klippa här sen. Fårhår, ja. Ja. Ja, men hej! Vänta, ska vi titta nu? Ska vi kolla nu? Om fåret skadas här. Putta bara. Nej, just det. De här skadar ju inga dumma. Ja. Ja, säger jag igen. Mm, det... Jag. Alltid jag. Tack. Och det här är ju... Au! Var det jag som lade ner? Jag är ingen får. Jag är inget får. Hur många har? En, två, tre, fyra, fem. Knuffa ner tre här och sen får det räcka. Vi skulle kunna ta bort dem... Där uppe i taket, eller nej, de får fan hänga kvar. Jag tycker de kan hänga där, som ett ja. Monument över att gör de inte som vi säger, då är det så där helt enkelt. Precis! Så där. Nice! Då är det bara färga. Ja, precis. Jag hade gärna haft vitt längst ner och sen att det går i skala uppåt, så sen ljusgrått och så vidare. Mm. Åh, oh, nej! Oj, nej! Oj, nej! Jag vill. Det räcker så, jag behöver inte förklara mer. Nej, jag såg dem här hänga i taket här och dingla. Det är så kul ut. Dirk Diggler, eller vad heter han? Ja, Dirk Diggler, ja. Men vad det är en riktig karl det. Det är Boogie Nights. Boogie Nights. Boogie Nights. Om han skådde sen som en vuxen film. Mark Wahlberg. Som har världens längsta... Mark Wahlberg, eller hur? Ja, exakt. Han har världens längsta plånbok. Mm. Ja, just det. Jo, men den känner man ju till. Mm. Det var därför jag kunde namnet. Precis! Då kan jag lägga lite dirt i lådan här. Mm, jag också. Och sen ska jag lägga lite wheat i wheatlådan. The dirty load. Så gjorde du det. Bra, förstörde du allting där. Ja, nu drar sig. Vad hade jag, varför har hade jag på mig. Jaha, trevligt. Ja, nu är något som inte är som det ska här. Så. Benet var inte tillfredsställande i ordning. Var det snett? Det var helt upp och ner kan man säga. Det är lätt hänt i din ålder. Att det blir helt upp och ner. Ja. Här är en säng. Men jag gjorde en säng. Så, säng. Vi kan gå bort och titta lite växthus om det har vuxit någonting. För det var länge sedan vi var. Växthus. Ja, men det kan jag göra. Var någon som frågade när det här huset byggdes. Och det är jättelänge sedan. Det var det. Det gjorde jag för att det skulle bli lite mer dörrar här. Men... Villagers. Titta här då. Försäljare. Usch. Ja. Fy. Ägg hörde ni. Ja, ska du se här om det blir en kyckling till då? Ja, det kan vi göra. Ska du spräcka myten? Ja, jag ska kasta sen. Haha! Jaha, det är något som... Är det Ylvis? Hunden? Jaha, jag tror det var räven. Ja, just det. Nej, men den säger något helt annat.
Vad säger den då? Ding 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 ding. Och jag känner vad fuktig luften vart här inne nu. Ja, faktiskt. Man blir så här blöt i ansiktet, i anletet. Jag tar andas här inne. Här tycker jag vi drar ett litet avslut. Mm. Ett avslut. Klappar lite här på hallo. Fan på taket. Vad fan? Halloweens är tänkte jag som redan har varit. Ja just det har ju varit ja. Jag klappar lite på pumpan där. Ja. Vad gjorde vi på förra Halloween? Hade vi inte något specialavsnitt då? Du det är ju ett år sedan. Var det då du hade pumpan på huvudet och skrämde mig? Nej det kanske, jag kommer inte ihåg. Det var så länge sedan, jag kommer inte ihåg vad jag åt till middag idag ens. Nej. Jo det gjorde jag. Ja, jag åt en saffranssemla. Spaghetti och köttfärssås åt jag. Åt du det? Jag gjorde det, jag hade hela halsen full med spaghetti. Jag åt saffranssemla, ja. Det låter gott det. Det var det. Så här då, om ni gillar så berätta gärna att ni gillar videon, ifall ni gillar videon, genom att ge oss en tumme upp om ni gillar videon. Mm. Och det uppskattar vi. Och sen en liten tumme där nere och kommentar. Ja, gärna. Gärna helst kommentarer och tummar upp. Och helst en tumme upp där nere. En tumme upp där nere, ja. Om du vill. Ja, ah, precis. Inte en tumme ner där uppe. Där. Tummen där nere där. Aho! Spank! Ta tummen då. Tryck in tummen då. Oj, fel. Oh! Det var, jag tryckte på fel. Du gjorde så att jag fick potatis. Min skose. Har vi din mamma? Nej, det har nej. Vi. Nej. Ja, skitsamma. Men gilla videon ifall ni gillar den och sen skitsamma så kan ni skriva någonting där nere. Och vill ni få kontakt med oss så är det Facebook och Twitter och AskFM som gäller och ingen annanstans. Så är det. Så är det. Och ses vi imorgon, då är det onsdag. Då blir det sista avsnittet av den här episka adventure-mappen. Just det, där får ni icke missa. Den episk avslutning. Det är jättespännande och jag tror det är mycket explosioner och sånt där. Kan hända. Kan hända. Kan hända att det blir DDG-style och så. Mm, kan hända. Ni får se. Ja. Hejdå! Hejdå! Jävla pickaxe funkar aldrig. Åh, vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan du ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.